Det syns inte heter en ny musikal som handlar om psykisk ohälsa. Något som drabbar människor i alla åldrar och sammanhang. Skådespelaren Molly Nutley och sångerskan Annika Härlitz är engagerade i det här projektet. Och båda två har också egna erfarenheter av hur viktigt det är att ha någon som ser och hör när man inte mår så bra. Välkomna hit. Tack så mycket. En musikal på ämnet psykisk ohälsa. Varför? Nej, men jag tycker det är viktigt att ta upp ämnen som kanske är lite jobbiga, men att måla det på ett sätt som gör att det ändå känns som att man vill vara där och lyssna och prata om det. Vad var det som gjorde att du kände att du ville engagera dig i det här? Nej, men jag tycker bara det är ett väldigt aktuellt och viktigt ämne att ta upp. Just för att många mår väldigt dåligt idag och att man ändå ska måla upp en bild av att livet är så perfekt. Att bara ta upp det och prata och öppna upp en diskussion kring det tror jag är jätteviktigt. Mm. Det här med att allt är så perfekt. För ni kanske är två sådana personer som när tv-tittarna ser det så tänker man att här sitter liksom perfekta, framgångsrika människor. Och så skrattar man nu. Ja, precis. Man tänker det stämmer ju inte överhuvudtaget såklart. Men absolut, det är ett svår balansgång tycker jag med sociala medier. Just att man vill inte heller komma ut och vara så där offerkofta och tycka synd om mig. Så, men man vill heller inte måla upp den här perfekta bilden. Det är svårt att hitta en balansgång där, tycker jag. Hur tänker du då? Ja, men min, så att säga, min Instagram, om man tar den då, den är någon sorts blandning av privatliv och business, liksom, artist, personlighet. Och jag tycker det är svårt att balansera där. Jag försöker nog visa att så här, jag... bilder som inte är så himla retuschade och att skriva att idag mår jag blä och det känns så här. Men utan att på något sätt se ut som att man fiskar liksom likes för att det är synd om mig. Det kan vara lite knepigt. Så jag tror att det blir lätt att det bara blir så här, allt är bra. Men så är det nog lätt. Alltså jag känner själv, jag lägger ut bilder varje dag på Instagram. Men det är ofta liksom, det är ändå lite tjo-tjim så här som man lägger ut. Ja, men det är väl också så att man kanske ska prata mer om vad sociala medier är och liksom ha diskussionen kring det. Att det är så här, ja, det är Instagram eller det är Facebook och det är inte verkliga livet. Mm. Och se det för vad det är. Det är roligt. Det är skitkul med bilder och sånt. Men att inte ta det som verkligheten. Det ena utesluter ju inte det andra. Man kan ju faktiskt göra vad man vill på sociala medier, men man kanske kan prata om det här i andra sammanhang. Vad har ni själva, vad har du för erfarenhet, Molly? Har du mått så där riktigt illa någon gång? Oh my god, det är klart jag är det. Jag är tjej för det första. Och när jag gick i skolan så hade jag jätteproblem med att må dåligt. Men jag fattade inte vad det var och blev jätterädd och trodde att jag var deprimerad. Men nu, när jag är 22, som jag tycker är lite för sent att få veta det, men jag har jätteproblem med PMS. Och det pratar man inte om. Överhuvudtaget nästan, i skolan. Men så då när du mådde så här dåligt, hur kom du fram till det här? För det var ju rätt många år ändå som gick här. Jag började gå till psykolog. För jag hade väl den lyxen att ha människor runt omkring mig som pushade mig till att göra det. Och det var ju asjobbigt, både för att det fanns en skam i mig kring det, för att då fick man någon slags stämpel på något sätt. Men idag kan jag säga att den bästa trenden som någonsin har funnits är när det var trendigt att börja gå till psykolog. För alltså, det är det bästa att bara få prata. För då blir det inte så jävla läskigt att må dåligt. För alla mår dåligt. Exakt. Hela tiden. Och det är så här, man går i perioder och faser. Och det farliga är när man inte pratar om det. För det är då man känner sig ensam och osedd. Och det är då allt bara... Alltså då funkar ingenting. Så satsa mer på skolpsykologerna, tycker jag. Vad känner du? Ja, men jag säger bara ja, halleluja. Ja, men det är precis det. Alltså, jag har ju också haft perioder i livet där jag har haft väldigt tufft. Framförallt när jag började så här folkhögskola så fick jag en släng ätstörning som de... Tyvärr, allra flesta, framförallt tjejer också, går igenom. Oh my god, ja. Konstiga, ätstörda beteenden hit och dit. Sådär. Hur då? Men en ätstörning också, det är sådär, så fort man bara börjar tänka på mat på ett sätt och så har man en ätstörning och det är så jävla vanligt idag. Ja, men det är så, det är precis, så många, det är normaliserat. Precis, det är så många som tycker så starkt att du säger det, för att det kan ta sig så olika uttryck också. Ja, och i mitt fall så var det ju inte heller, det var nästan knep, för det var varken anorexi eller bulimi. Jag svalt mig inte, jag kräktes inte, så jag var ju frisk. Det var bara att 99% av mina tankar bestod av
Vad ska jag äta? Vad har jag ätit? Vad kommer jag äta? Har jag ätit för mycket? Planera exakta timmar. Det fick bara gå 3 timmar mellan varje. Annars ställer kroppen in sig på svält. Då blir man ännu mer... Alltså, du vet. Ja, men det så blir när bara... livet tas över av de här tankarna, då är det ju inte friskt. Mm. Och jag hade sån otrolig tur som hade då folk nära mig, framförallt min familj och även vänner som stöttade mig i det här och som såg mig och såg att det här är inte friskt och det här, så här behöver det inte vara. Så jag kunde ta mig ur det med hjälp av dem utan att bli jättesjuk. Så. Mm. Sen blir man kanske aldrig riktigt, det är lite som en nykter alkoholist. Ja. Jag kan trilla tillbaka i det där, men jag har, nu har jag ju ögon på det på ett helt annat sätt och har blivit mycket äldre framförallt. Ja, och så tänker ni, har era berättelser här ändå att den här musikalen kanske inte är så dum. Den kanske sätter fingret på någonting som är viktigt att prata om. Den är jätteviktig. Ja, jag önskar jag hade nått i den stilen när jag mådde som sämst. Och inte känna mig ensam. Alltså det är just den här grejen. Det har jag märkt i alla fall. Att man börjar diskutera och prata om det. För att det är just den grejen att man känner sig när man är i någonting som man själv inte heller känner igen och bara får panik och liksom andningen. Vi ser lite av repetitionerna här också. Oh, just det är ändå ett annorlunda ämne får man säga att just göra musikal kring. Men musikal är så fantastiskt för att det blir så lätt att ta till sig när det handlar, när man blandar in, jag är ju musikalartist och, så jag är lite partisk kanske, men jag älskar musikal. Och det är ju någonting med att det kommer in för att man använder liksom alla konstformer, så det går inte att värja sig, tycker jag. Och det blir också på ett ganska lättsamt sätt, vilket är det bästa sättet att ta till sig tunga ämnen oftast. Det är därför man också lägger upp i alla möjliga föreställningar att det oftast är precis innan det absolut tyngsta händer så är det någonting roligt. Mm. För då skrattar man och ser man där uppe och då är man mottaglig. Liksom. Mm. Så att jag tror att det här är toppens sätt att ta upp det här ämnet. Mm. Det man kan bära med sig här tycker jag när jag pratat med er, det är ju det här att man ska våga prata om det och att man, som du är inne på, att man faktiskt ska ta hjälp. Mm. Ja. Och våga se varandra och inte bara anta för att man utstrålar att man har ett perfekt liv och mår bra att det är så. Precis. Utan verkligen finnas där för varandra, lägga bort telefonen och prata på riktigt. För då till slut så tror jag det kommer fram hur folk mår. Mm. Vad tror du? Ja, men det är det som är så bra med den här tjejzonen som det här projektets pengar går till. Det är därför vi gör det här och därför jag sjöng in den här låten. För alla royalties från Spotify går till tjejzonen. För de lyssnar och finns där. När man kanske inte har turen att ha en familjemedlem eller en kompis. Så finns de där och lyssnar och hör. Mm. Och det är så viktigt. Det är det som sagt som har räddat mig de gångerna. Liksom. Ja. Hur var du att sjunga in låten? Vad sa du? Hur var du att sjunga in låten? Det var fantastiskt tycker jag. Jag är jätteglad att jag fick den äran. Jag tycker det är en jättefin låt och det är en stark text som också berättar precis där. Den heter Jag hör dig och det är ju precis det som tjejsonen vill göra. Att jag hör dig, jag ser dig och det är oftast det och inte så himla mycket mer man behöver alla gånger. När är premiären? Det är premiären är den 8:e och sen så spelar vi den 15:e också på Playhouse. Tack så mycket för att ni kom hit. Vilket viktigt ämne.